Jag ska lösa den här uppgiften. Här ser jag att X finns nere i nämnaren så jag får multiplicera med X på båda sidor. För det som händer då är att de här Xen tar ut varandra. Och Kvar på sidan så får jag bara 15 och på högersidan så får jag 150 gånger X. Och sen för att veta vad xet är ensamt så får jag dela med 150 på båda sidor. Och Då kommer den och den att ta ut varandra. Och Nu är jag van att skriva xet först. Så jag skriver här högersidan först. Lika med tecknet och så får jag skriva vänstersidan 15 genom 150. Och 15 delat med 150 Det är 0,1. Så x är lika med 0,1.